Kring hösten så tror vi starkt på 70-talstrenden. Capen är ett nyckelplagg i den trenden. Och här har vi gjort en cap som är en jackmodell med små passpoaler av fuskskinn, PU, i svart. Till den tänker vi att man kan matcha en knytblus. Också en 70-talsikon egentligen. Ganska så glamorös look blir det. Och därför så har vi också satt en lite tuffare byxa till, form av en skinnbyxa, för att få lite mer attityd i den här siluetten.